Onsdag morgon. Nyvaken. Klockan är 9:59. Jag såg Pineapple Express igår. Tog väl ut lite mycket på tiden. Ser på kvällen. Till sent på kvällen. Kan inte sätta betyg på den på grund av att slutet var så roligt. Så att jag måste nog se om hela allt för att se om den är lika rolig. Vad ska man med säga? Jag var jävligt smart igår. Jag är riktigt jävligt smart. Så la jag mig och sovde. Så glömde jag bort skiten. Det var inte alls smart att glömma bort allt smart skit. Det är onsdag idag. Den är typ den enda dagen jag är ledig. Och med den så ska jag passa på att njuta av det. Och få träna. Få att träna och gymma och känna att musklerna inte är ett skit med dem. Ja. Nu fan kommer jag glömma för någonting. Nej, vi hörs hoppas jag. Have a nice day. Tjing.